Innan man börjar med att jobba så trodde man att det skulle vara så här jättetöntigt. Bara, vadå? Hoppa runt och ropa 4x4. Men det låter jättekonstigt. Men sen när man provar så ja, det var ju bättre än vad man trodde. Och det är ganska kul att så här göra något annat. Många tycker det är tråkigt i början, men ju mer man gör det liksom, så ju fler tycker om det. För de förstår att det här är liksom ett bra sätt att lära sig. Det är roligt. Ska man dansa matte liksom? Men sen så blir det blir roligare och roligare ju mer man gör. Vi ska dansa matte och det är, man lär sig det man gör i matteboken fast man rör sig samtidigt. Det bästa med det är att man får röra sig med kroppen och då kommer man ihåg mer än när man räknar i boken. Lika med ser ut så här. Det är lättare för man kan, när man visar med kroppen är det lättare att komma ihåg. Det gjorde så jag såg formerna och lärde mig bättre genom att göra dem istället för att skriva på papper. Lär sig samarbeta med olika personer. Jag har ganska svårt för vinklar och sånt, så det är bra att man visar med kroppen så här, vinklar och 90 grader och 180. Och... Man sitter inte bara ner utan man får röra på sig och då blir man inte lika trött i huvudet och... Det blir ofta väldigt kvävt i ett klassrum. Jag tycker det är bättre med en kombination av dansmatte och vanlig matte. Eftersom man får veta alla grejer på olika sätt. Så man kommer ihåg dem på flera sätt. När jag sitter i klassrummet så kanske jag inte kommer på hur jag ska lösa uppgiften. Så tänker jag på hur man gjorde på dansmatten. Så då kan jag lösa uppgiften. Intresset för dans i skolan ökar i Sverige. Många skolor vill starta dans i skolaverksamhet under ledning av danslärare. Jag heter Ninni Andersson och är danslärare, utbildad vid Sveriges första danslärarutbildning i Piteå. Jag arbetar nu i olika skolor runt om i Sverige och då arbetar jag främst med dans som uttrycksform men även med dans i annat lärande. När jag pratar om annat lärande så kan det handla om dans och historia. Man kan ha dans och språkutveckling. Men i det här fallet så handlar det om dans och matematik. Dansmatte är ett komplement till den traditionella matteundervisningen. Där man använder kroppen för att gestalta olika matematiska begrepp. I Johan Skytteskolan i Stockholm har jag tillsammans med lärarna skapat dansmatte. Tack vare regeringens satsning på Skapande skola så har vi kunnat erbjuda alla elever i årskurs 7 den här undervisningen. Men vad är då dansmatte? Det är ett komplement till den vanliga matematikundervisningen där eleverna använder sina kroppar för att gestalta olika matematiska begrepp. Ofta i skolan så är undervisningen väldigt stillasittande. Men det finns elever som lär sig på olika sätt. En del behöver höra, andra behöver se och en del elever behöver lära sig genom kroppen. Matematiklärarna och jag arbetar nära när det gäller planeringen för dansmatten. När den ordinarie matematikundervisningen arbetar med geometri så gör vi samma sak på dansmatten. Vi ser skillnader i hur eleverna arbetar kreativt på lektionerna, hur de kan sätta dansen och matematiken i ett annat sammanhang. Och det är väldigt självklart för eleverna att använda sina kroppar för att uttrycka de här matematiska begreppen. Det är många elever som får chansen att visa sina kunskaper på dansmatten där de inte kommer fram i den traditionella undervisningen på samma sätt. På dansmattelektionerna så får eleverna möjlighet att arbeta självständigt och i grupp. De får därmed möjligheten att öka sin samarbetsförmåga, dels som grupp men även mellan pojkar och flickor. Jag tycker det är bra att flera skolor ska prova på dansmatte och bara se hur det är, för då kanske de flesta eleverna inser att det är väldigt roligt. Jag tycker det är superbra att vi har dansmatte här i skolan. Vi har svårt att sitta still så att jag blir av med energi. Intresset för dansmatte har ökat och med den här filmen så hoppas vi att kunskapen och inspirationen sprids. Dansmatte borde vara en självklarhet på skolschemat.